Axelsson, några sekunder kvar. Axelsson dribblar sig fram. Kommer skott i mål! Han gör mål idag igen. Dick Axelsson, nionde målet för säsongen i hans blott elfte match. Kan Södertälje gå framåt? Berzelius får den. Berzelius mot Frey. Berzelius trampar runt och lägger in 4-3 för Södertälje. Vilket tillfälle att göra sitt första mål för säsongen. Jakob Berzelius gör 4-3. Ja, nytt powerplay-spel är det som stundar här för hemmalaget. Ja, elegant gjort av Krämer. Oj, oj, oj! Vilken pangträff! Måns Krämer på egen hand gör 3-2 och Karlskoga har vänt på steken. Boom. Oliver Boom. Oj, Boom kommer långt. Oliver Boom! Den defensivt skickliga bjuder på hockeygodis offensivt. Det kom från ingenstans. Oliver Boom. Barkemo tog över. Backe Olsen då. Ska bli några poäng från hans klubba. Ja, det är bra spelat, Backe Olsen. Och där är det mål. Köksvägen. Ett varv runt bara. Och stort jubel för 4-1. Och det är Hauge som gör det i norskt samarbete.